Solfilmen är grym. Ja, det är den faktiskt. Är och en annan som är grym är Rakel Molin som är här. Vilken kanonövergång. Ja. Välkommen. Tack snälla. Vi tänkte att vi ska börja med att, eftersom vi hade Leif G.W. Persson här alldeles nyss, så tänkte jag att vi ska kolla på när du imiterar Leif G.W. Fast du imiterar ju hans syrra nu. Ja, hans fiktiva syster Hermas. Fenomenalt av Rakel Molin. Kolla på det här. Kokainet alltså sugits in här i snoken på min skärm. Mm. Fortsatt upp i näsroten. Och sen så tagit trapporna ner till Kungsgatan. Och sen så har det raskt kilat upp i järnbarken här. Va? Ja. Där alltså nästan 12 gram kolumbianskt. Ganska bra skit om du frågar mig. Va? Mm. Alltså, helt gott upp i rök. Okej. Järnläsk. Vad härligt. Birgitta. Det är alltid härligt när man får en anledning att titta på dina gamla imitationer. Vad roligt. Jag. Tack. Det var snällt sagt. Men det är inte därför du är här. Du är här för att du är mitt uppe i repetitionerna av en Bergman-pjäs. Ja, en Bergman-pjäs som är en Bergman-film från början. Från början, Sommarnattens leende. Mm. Som nu sätts upp på Romateatern på Gotland. Och det är första gången det är en bearbetning av filmen som blir en talpjäs. Det har ju varit musikal, men nu är det... Just det, så är det. Det har varit en musikal. Mm. Och det här är ju en ganska speciell, ett speciellt stycke av Bergman, vad jag förstår. Det var väl också det som, det var väl den som gjorde honom internationellt stor? Ja, det var det. Så var det. Exakt så. Han vann pris i Cannes med den här filmen. Mm. Som är en komedi, Sommarnattens leende. Precis, men är den rolig? Den är jätterolig till det. Den är fantastiskt rolig. Och den är också väldigt, hur ska jag säga, det är en humor som kanske har lite mindre än den, det trycket så att säga. Men det är situationer som är roliga och kanske också roliga för att de är så plågsamma. Och just därför så blir det väldigt roligt, som det kan vara i livet. Mm. Så att den är väldigt, väldigt rolig. Så frågan var ändå befogad, är den verkligen rolig? Ja, för ibland är den verkligen. Ja. Ja, men den är också... Den, och det är det som är så fint med det här manuset, att när det är som hemskast och man tänker att då kommer skrattet. Mm. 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 Jag tror vi har faktiskt ett klipp från repetitionerna av pjäsen. Vi kollar på det. Så du anser alltså att alla kvinnor är förförbara, kära Carl Magnus? I allra högsta grad. Det var ålder, kön, villkor... Utseende, det spelar ingen som helst roll. Även de gifta. I synnerhet de gifta. Ja, det är ju inte de kläderna vi ska ha sen, ska jag säga. Nej, det var riktigt god bild där. Så det var... Men det fanns ändå mycket där. Det, ska du kanske berätta historien bakom Sommarnattens leende? Ja, historien. Det mesta utspelar ju sig då 1901 i en liten stad med några människor som bor där, som sen tar sig till där vi såg Ryarps slott. Och det är där allt händer. Intrigerna. Och det där är själva handlingen utspelas. Så att vi såg nu var när alla karaktärerna ska sätta sig till bords. En middag som förändrar allt. Okej. Okay. Mm. Och där lämnar vi cliffhangern, eller? Ja, det kan vi göra. Men den middagen blir väldigt så här, bryter allt. Ja. Och sen efter den så är inget sig likt. Och kanske allt. Man vet inte. Mm. Mm. Och sen så tänker jag på hur speciellt det är med Sommarteatern när jag ser bilderna från repetitionerna. Det är fantastiskt. Och Romateatern som ni ser, det är en gammal klosterruin alltså på Roma, på Gotland. Mm. Och man ska verkligen se pjäsen här för att det är så fantastisk miljö. Alltså jag har blivit helt upp. Jag vill bara åka tillbaka dit nu och fortsätta repetera. Det är så fint. Och jag fick ju förmånen att spela Sommarteater för första gången förra sommaren. Och det är så fint att få vara med om vädret när mörkret sänker sig. Och så ser man ju publiken också. Ja, men det är väldigt speciellt tycker jag med Sommarteater. Ja, 27 juni har en premiär. Mm. Hur mycket är du på Gotland då i sommar? Jag kommer vara där hela sommaren. Hela sommaren. Mm, alltså lyckos dig. Det är så härligt. Det är, jag är så glad. Är det Gotland är ju fantastiskt. Jag vet inte hur många somrar jag har spenderat där. Har du? Vad underbart. Är det underbart? Det är ju ett av skälen till att jag också ville göra det här. För att få vara på Gotland hela sommaren. Underbart. Ja. Sen måste jag fråga dig också, när man förbereder sig inför en sån här grej, har man inte ganska mycket ångest då inför? Jo, jag har jättemycket ångest. Hela tiden? Hela tiden. Okay. Nej, men jag har jättemycket rampfeber. Jag har verkligen det. Och, alltså,
Och jag lär mig liksom aldrig att det där går över. Jag kan liksom inte få in det gärna, så tänker jag, men den här gången så kommer det gå åt skogen, tänker jag. Och så börjar jag nästan faktiskt varje gång så här fylla i lite ansökningar till olika andra yrkesutbildningar, fall i fall, för att lätta ångesten. Men jag skickar aldrig iväg dem, för jag mår ju bra sen. Men rampfeber, har den alltid funnits där? Ja. Har den blivit bättre eller sämre med jag åren? Jag önskar att jag kunde säga att den har blivit bättre, men den är faktiskt värre, skulle jag säga. Det är så konstigt, för man tänker att man borde liksom övervinna. Vi pratade ju här med Liam förut, att han liksom övervinner sina rädslor och sådär. Men för dig så är de samma hela tiden. Ja, nej, men alltså jag håller med. Jag håller verkligen med. Det borde ju bli bättre. Det enda som är att jag kommer kunna titta på det här klippet nu och faktiskt påminna mig om att det blir bättre. Det går ju över. Det är väl det, erfarenheten av att väldigt många gånger har tagit sig över den där ångesten. Men rampfebern, alltså hur tar den sig uttryck? Ja, men bra fråga. Det är ju alltså så här, lite svettningar och ångest och hjärtklappning och en känsla av att det är omöjligt. Är det inför att du ska upp på scenen? Ja, inför. Och sen så fort jag kommer ut på scenen så släpper det. Och är det liksom alltid så när du ska upp på scenen? Eller kommer det vara så här nu när du har spelat den här pjäsen 7 gånger? Ja, men då känns det bättre. Nej, men vet du, det är ganska oberäkneligt. Fram till premiären är det mycket närmare. Och så ska det ju vara. Så är det. Och sen så kan det där, det kan ju slå till lite sådär. Mitt i, så plötsligt. Okay. Det är väldigt oberäkneligt. Och sen så kommer det också perioder. Nu kommer ju spela en väldigt härlig pjäs med många känsloyttringar och svängningar. Så att det lämpar ju sig att vara lite på tårna känslomässigt. Mm. Men sen är det ju också långa perioder under en spelperiod när det är väldigt lugnt och skönt. Och jag bara kliver in. Och sen kan det där slå till. Mm. Har du kunnat hitta någonting som utlöser det, typ så här, alltså vad det är, vad orsaken är? Det, om det dyker upp plötsligt när du spelar en pjäs under en längre period, har du liksom svaret kunnat... är nej. Vad synd alltså. Det kommer från ingenstans. Ja, det kommer från ingenstans. Men jag har lite tricks där, att jag försöker liksom hålla ihop så här så jag inte skakar så mycket, och jag försöker djupa andas så där. Hjälper lite men inte totalt. Men det hjälper ju också. Jag har fantastiska kollegor på Romateatern. Ja. Vi har en underbar regissör, Hugo Hansén, som är fantastisk. Och mycket sådana saker gör ju också att man kan liksom gå dit och tänka på de här människorna som kollegorna. Jag ska få träffa dem på scenen. Mm. Det lugnar. Och det brukar ju gå bra. Ja, hittills. Jo, men det kommer bli jättehärligt. Men du, den här ska inte bara upp på Gotland, va? Du kommer väl göra den här? Ni kommer väl göra den här också? Ja, vi kommer tillbaka i... Men man ska se den på Gotland, ska jag säga. Man ska se den på Romateatern. Men vi kommer också tillbaka i och med Bergmanfestivalen i augusti. Så då kommer ni spela den en gång i Stockholm? Vi spelar den två gånger. Två gånger i Stockholm. Mm. Så om man inte har möjlighet till Gotland så finns det en chans. Eller två chanser till. Ja, två chanser. Men absolut på Romateatern. Kom till Gotland. Ja, det är magiskt. Jag kan tänka mig att det är hur fint som helst.